Hej allesammans och varmt välkomna till en mukbang. Årets första för fan. Och som ni ser så är jag inte hemma i Stockholm utan jag är hemma i Gävle. Jag vaknade upp i Stockholm idag men sen så kom mamma och pappa runt lunch och plockade upp mig. För att de har hämtat upp en ny bil så att de hade vägarna förbi mig. Och då tackar jag och tar emot den skjutsen istället för att hålla på med tåg. Det är aldrig kul den här tiden på året. Men i morse då, när jag fortfarande var i Stockholm, så var jag faktiskt och testade ett nytt gym. Man fick ett armband som man först och främst liksom blippar sig in på gymmet med. Och sen så blippar man också i skåpet, i omklädningsrummet. Och man blippar på alla maskiner. Så när man ska sätta igång och köra på en maskin, då blippar man liksom sitt armband. Och då har den liksom en sparad inställning där. Nu var det här min första gång, men det vi gjorde då var att vi gjorde ett så kallat styrketest på samtliga maskiner. Så då fick jag liksom på varje maskin göra en övning där jag skulle trycka, dra, vad det nu var, så snabbt eller så hårt jag kunde. Och ut efter det så räknade liksom maskinen ut vilken vikt jag ska ha. Och så reggas det liksom i det här armbandet. Så nästa gång jag kommer till maskinen så lägger jag bara armbandet på och så ställs min vikt in automatiskt. Var inte det lite coolt eller? Jag tyckte det. Men det var min morgon i alla fall. Och sen så hade jag ett telefonmöte i bilen på väg hit. Och nu är vi här. Och utbudet på hämtmat är ju givetvis inte lika stort i Gävle som där i Stockholm. Så jag beställde med avhämtning istället. Så jag tog bilen. Och jag kör ju inte så ofta. Så att det körs fel. Alltså, det görs utsvängar. Och sen så ska man hitta parkering också. Och där är jag så okaxig så att det... Ja, jag tycker att det är så svårt att ens fatta vart man får parkera. Men jag hittar mig en liten lucka bland liksom hur många andra bilar som helst i den här lunchruschen. Går in, hämtar upp maten. Och sen hittar jag inte bilfan. Alltså det osar ju så mycket rookie. Det är... Ja. I was very humbled. Och det är så kallt och så isigt så att det liksom halkades runt där i lite ren och skär panik. Men jag hittade den till slut och jag har tagit mig hem. Vet inte om maten är speciellt varm längre, men jag har ju absolut hunnit blivit hungrig i alla fall, för att klockan närmar sig 2:30. Ooh. Jag har inte så bra koll på Gävles restauranger längre, men det här är en restaurang som jag har lunchat rätt mycket på. Och jag tycker om den. Så att Bistro Tullhuset heter den. Och jag har till och med screenat här. Man är ju så förberedd. Så. Det här är ju då alltså en fried chicken sandwich. Stekt levainbröd. Friterad kyckling. Coleslaw. Picklad gurka. Ramslöksmajonnäs. Och dill. Alltså låter inte det ofucking troligt. Here we have this beauty. Jag vet knappt vart den börjar och slutar, men vi får ju hugga in och ta reda på det. Och sen tog jag också en nudelsallad med kyckling. Så det här är krispsallad, hyvlat grönt, glasnudlar, soja, sesam, miso-majonnäs och koriander. Kanske inte det ni är vana att se mig äta i mina mukbangs, men jag har hört era små klagomål. Att ni tycker att jag har varit mycket sushi på senaste. Så det här blir väl en bra avbrytare. Nudlar är ju så jäkla gott va? Jag gjorde en wok den här veckan och den har liksom stått mig ja hela veckan och det är mättande och det är protein, man får i sig så mycket grönsaker ni vet. Bra grej. Men nu smakar vi den här. Mm. Hej babruiba. God skit i middag. Men gud, så är ni också så. Mm. Ser man. Uff. Undrar ni varför jag är i Gävle så, eller ja, det är väl mer ofta än sällan nu för tiden. Men jag älskar ju att vara här på helgerna. Dels för att träffa mamma och pappa, men också så fort jag får en öppning att träffa mina brorsbarn. Och imorgon så fyller ju Liran, Elira, min guddotter, ett helt år, stora tjejen. Så det bär av mot Falun imorgon för lite kalas. Det ska bli så mysigt.
Men annars då? Jag vet inte, jag har haft en lite så här upp och ner vecka. Jag har haft lite dålig energi den här veckan. Men också haft liksom roliga stunder. Jag pallade mig iväg på en dejt och jag har varit på stand-up med vänner. Och det har varit supertrevligt, men sen har jag haft lite jobb som har liksom så här dåliga jobbbesked typ. Och ja, jag vet inte, lite så här oflytt bara. Och det drabbas man ju verkligen tydligt av när man jobbar som jag gör, eftersom jag är mitt jobb. Men det är väl alla i viss mån, men det är ju lite speciellt. Så det blir väldigt lätt att man hamnar i liksom en ond spiral. När det liksom går sämre eller man får motgångar eller dåliga besked. Att man då skuldlägger sig själv och sig själv endast många gånger. Vilket ju gör att man blir osäker och tvivlar på sig själv. Och då går det ju ännu sämre. Alla har ju sämre dagar och jobbet måste ju göras ändå, herregud. Men just typ att vara framför kameran och skapa material. Och att det ska vara så himla mycket jag i fokus. Det tycker jag är jobbigt. Såna dagar. Jag tror bara att jag är lite allmänt typ off i min psyke eller min hormongrej. Ni vet. Jag har själv så dålig koll, men jag försöker ju lära mig, för att nog fan kan man se mönster liksom. Och nu är det så off här, så att det är liksom ingenting som står rätt till riktigt. Så att det måste jag kolla upp. Det är så jävla invecklat att vara kvinna. Alltså jag förstår inte mig själv på grejer. Om mig och min kropp, ifall att helt jobba är det. Vad skulle jag komma med det? Jag har ju också supersvårt att vara i vissa sammanhang och situationer när jag har en liten sån här självkänsla dipp. Typ en sån grej som events är ju alltså typ det värsta då för mig, har jag märkt. Och jag har ju länge, om inte alltid, känt att hela den grejen inte riktigt faller naturligt för mig. Att, jag vet inte, dyka upp. Dels ska man vara liksom superfixad. Och bara där får man ju sig ett slag i ansiktet när man träffar alla andra. Och bara, gud, vad snygga alla är. Så. Och så ska det liksom minglas. Och man ska bara vara sitt härligaste och mest självsäkra jag. Och det ska liksom tas bilder på en i alla olika vinklar. Utan att man typ knappt vet om det. Det är bara så här mycket utanför min comfort zone packat. I en endast kväll liksom. Men jag går fortfarande i terapi. Och det hjälper ju supermycket med sånt här. Vi pratar ju om allt möjligt. Och liksom känslor och tankar som jag har för stunden. Så vi pratade lite om det här i måndags. Nu dog min kamera här mitt i. Rullar vi. Nej, men hon fick mig att tänka på det lite så här att alla har ju sina grejer. Alltså alla tycker ju att olika saker är olika svåra. Så man tänker själva eventgrej, det låter ju så löjligt alltså, men ni kan väl försöka se det från det stora hela och kanske applicera det på någon situation eller något sammanhang som ni kan känna igen er i. Det är ju ofta jag kommer ifrån ett sånt ställe och bara så här, fan vad jag inte bidrog med något typ, och jag kan grubbla över liksom samtal jag har haft eller, ja men alltså ytliga saker som att så här, varför valde jag de här byxorna för att då ha sett någon annan där som var så mycket snyggare i sina kläder typ. Men också att jag kan känna såhär, fan varför tycker jag att det är så jobbigt, alltså det är ju en sån grej man ska tycka är kul, och varför har alla andra så lätt för det, och liksom, och att se alla liksom sprudla i den här miljön och bara vara sitt bästa jag, och så känner jag inte alls så. Men det var då vi kom in på det, att så här, den jag tycker är liksom bäst på events, om man kan säga så, den kan ju istället då vara sämre på kanske att vara ensam, som är en grej som jag har superlätt för, och det skulle jag säga att jag värdesätter och har mer nytta av än att jag ska älska att gå på events eller fester varje gång. Det öppnade någonting hos mig i alla fall. Att bara säga, men gud, varför ska jag försöka sträva efter att bli bekväm där? Då lägger jag väl kanske snarare tid och jobb på att bli bekväm om en själv eller i jobbsammanhang eller alltså vad det nu kan vara som jag kanske känner i långa loppet är mer lönsamt. Jag vet inte om någon hör mig här, men och jag är alltid rädd när jag pratar om sånt här att det ska låta som att jag är så jävla dryg och otacksam typ. Men det är ju verkligen inte det jag försöker förmedla. Snarare bara att så här, vi alla är så olika och det är så lätt att lägga alla
i samma fack och förvänta sig att alla tycker om samma saker och är på ett visst sätt och uppskattar samma saker och har samma prioriteringar och... Men så är det ju verkligen inte. Men till något annat. Så jäkla kul att se att det var så många av er som var taggade på att jag skulle resa iväg själv. Så jäkla kul. Och nu känns det super självklart att jag ska göra en sån grej. Nu dock så, jag ska faktiskt åka på en resa redan nästa vecka. Men med mamma. Det blev så här superspontant. För att pappa ska vara iväg och lite sådär. Och då kände ju vi att inte fan ska vi vara sämre liksom. Men så den resan är ju liksom inte den resan jag tänkt göra med er och själv och sådär. Utan bara en liten avstickare. Vi ska till Grankan. Men det kommer bli supernice med bara så här ren avkoppling en vecka. Och jag tror att det är ju någon så här paket. Så att det kommer väl vara så här all inclusive och Lolo och Bernie typ. Nej, inte Lolo och Bernie. Men en sån typ av resa liksom. Ja, en till grej jag kom på som min terapeut sa, det var också att så här, det är så lätt att tänka, i mitt fall då, när jag kommer hem från det här eventet, att bara, jag suger och jag är så dålig och jag klarar inte av att vara utanför min comfort zone och jag utmanar inte mig själv. Men man glömmer ju att man utmanar ju sig på så många andra sätt hela tiden. Jag till exempel, jag utmanar mig just nu mycket inom, ja men dating och inom jobb. Jag sitter nu i en rekryteringsprocess till exempel och träffar massor nya personer. Och bara det är ju liksom någonting jag aldrig hade kunnat se mig göra för bara, ja men vadå, ett år sedan. Och vi pratade om det, så man ska ju aldrig sluta utmana sig för då blir man ju liksom för bekväm. Och då kan man ju verkligen fastna i sin bekvämlighetszon. Men däremot så kan man ju välja sina utmaningar lite mer. Som typ den här veckan, då hade jag en date och ett event. Och då tänkte jag så här, men gud, vilken av de här grejerna har liksom störst syfte och typ mening för mig just nu? Och då blev det ju superenkelt val, för att jag vill ju träffa någon inom sin tid. Och det är ju, that's the reason you date, I guess. Och jag vill ha familj och hela den biten. Så när man såg det så var det så mycket lättare att göra valet. Att den här utmaningen liksom är givande på ett helt annat sätt. Jag hade ju kunnat prata om det här så mycket längre. Ni märker ju det. Alltså jag tycker att det är så jäkla kul att lära sig om sig själv och utveckling och... Alltså ni ska se min liksom terapi anteckning. Jag tror jag hade kunnat sälja den för alltså dyra pengar. Det är så mycket bra där i. Gud, alltså ni har varit så gulliga och ställt frågor. Jag har inte ens hunnit dyka in i dem. Jag var ju uppenbarligen i behov av att snacka av mig lite. Alltså det här brödet var faktiskt otroligt. Även om det var lite mjukt så var det så gott. Jag måste bara göra ett litet batteribyte, ser jag. Så då, nytt batteri. Smaka på lite läppglans. Och så går vi in i andra andningen. Varför säger man så? Aldrig fattat det faktiskt. Är det snett nu eller? Orkar man orka. Vet ni, ibland perfekt tråkigt, som min kära far säger. Perfekt är tråkigt. Oh my god, just det, ikväll. Mamma och pappa ska faktiskt iväg på fest typ. Så att jag ska åka till affären, köpa alla mina favoritsnacks. Och sen så ska jag kolla på Love is Blind-finalen. Bröllopen. Alltså, jag är så taggad. Men vi river av några frågor här nu då, innan ni har tröttnat helt. Jag tänker att vi kanske får ta lite färre idag och så kan jag spara dem till ett annat tillfälle. Eftersom min käft gick i ett idag. Första frågan jag har här är, vilka är dina ovanor? Och det första som kommer till mig då är ju typ det vi var inne på. Att jag kan tänka liksom dåligt om mig själv och typ göra mig själv osäker. Fast det finns liksom noll övriga belägg på att det jag tänker skulle vara sanning. Men det är ju en vanlig ovana skulle jag tro. Och en svår sak att bli av med bara sådär. Men det är väl någonting man successivt får jobba bort typ. Och jag antar att det är det jag gör in therapy. Men också att jag är så sjukt stresskänslig. Gud, det här kanske inte är ovanor. Det kanske bara är saker jag är jävligt dålig på. Vad är en sån ovana? En vana som är dålig. Men typ att man är så här uppe för sent. Men alltså sånt där håller inte jag på med. Alltså jag prioriterar min sömn. Nej, men också, jag är så sjukt stresskänslig. Alltså jag är nog världens sämsta person under stress. Och
Det är ju det som resulterar i att jag måste planera väldigt mycket och vara ett väldigt så här kontrollfreak många gånger. Gud vad jag säljer in mig i den här videon. Men det är mycket av terapin också, att man liksom kommer fram till vad man är sämre på. Eller vad man behöver jobba på snarare. Och terapi är ju nytt för mig, så att även om jag alltid någonstans har vetat allt det här, så har det ju blivit extra tydligt nu. Det går ju liksom inte att bara blunda för längre. Men när det är framme, då jobbar man ju också på det. Så det kommer ju i sin tur bara leda till att jag blir en toppen person. Så hang in there. Ja, dåligt svar. Har du någon gång funderat över din sexuella läggning? Nej. Ja, tyvärr har jag inget mer utförligt svar där, utan det har jag inte. Tråkigt. Kanske någon tycker. Men ganska skönt. Tycker jag. Hur hanterar du stress och prestationsångest? Alltså det är det här. Jag känner att i takt med att jag mognar och utvecklas, och ni som följer mig också gör det, så känner jag typ att vi behöver typ prata om andra saker. Alltså prata om typ mer sånt här. Alltså typ det jag har suttit och pratat om i hela den här videon. Jag känner ju verkligen att jag har fått ett nytt intresse. Och typ så här, jag känner typ att jag verkligen brinner för sån här typ av frågor. Alltså så allt som har med typ personlig utveckling att göra. Och självkänsla och prestationsångest och allt. Jag känner att jag liksom har öppnat den dörren lite på glänt. I några videos här på senaste. Men jag vet inte, jag känner typ kanske att det är lite typ det jag borde göra. Eller så här, alltså inte för att jag är någon jävla guru, herregud. Jag har ju mängder av problem som ni har. Men just därför, att liksom få prata om saker med lite mer djup och lite mer komplexa grejer. Och jag vill ju fördjupa mig i sånt här. Det går liksom inte att svara på en fråga om prestationsångest och stress bara så där. Det är liksom på en minut här mitt i mukbang eller på TikTok. Det behövs liksom mer. Men jag känner att jag kanske behöver ett annat format. Jag vet inte. Nu svamlar jag. Men ja. Vad är dina nyårslöften? Det kan ni få höra. Inte alla då. Vissa vill man ju kanske hålla för sig själv. Men jag har några uppskrivna här. Jag hade faktiskt skrivit upp ha en 25-årsfest. Men jag har liksom strykit över den. Och det här var också efter ett terapisamtal, för att lite i linje med hela event-grejen, att så här, är det någonting jag faktiskt vill, eller är det vad jag tror förväntas av mig? Det fick mig en tankeställare. Jag har inte bestämt mig, men jag vet liksom inte om fest är det bästa sättet jag kan komma på att fira min 25-årsdag. Jag fyller alltså 25 i år, i september dock, så att jag har ju tid att fundera, men jag strök det i alla fall och skrev: gör något du vill göra för att fira 25. Och inget som styrs av andras förväntningar. Så vi får se vart det landar. I september kanske jag mer än gärna vill festa. Så att då kanske det blir värsta brakfesten. Men jag ska marinera det lite. Sen har jag skrivit res till ett nytt ställe. Och det kommer jag faktiskt göra. För att jag ska till Italien på bröllop i sommar. Och jag har aldrig varit i Italien. Men jag tänker att det räknas ju, men när jag skrev ner det här så tänkte jag ytterligare ett resmål. Och sen så har jag hittat en kollega som jag ska trivas med och få igång något långsiktigt ihop med. Det är ju det jag sitter med as we speak. Och sen också lite det vi var inne på, att jag vill starta ett nytt projekt som jag verkligen brinner för. Jag känner att det är något som saknas. Alltså det här kanske inte är så här konkreta mål, det är väl mer lite så här påminnelser och viben jag har försökt sätta för mig själv det här året. Men jag har också skrivit minska självtvivel och öka självkärlek. Oj, inte säga ordet liksom. Sluta ursäkta det jag har skrivit, för det är jag jävligt bra på. Släpp taget om perfektionism, perfekt är tråkigt. Gud, jag har liksom undermedvetet kastat ur mig de här grejerna redan. Sen har jag skrivit fortsätt plugga spanska. Jag pluggar ju spanska via en app som heter Duolingo i telefonen. Vi gör det hela familjen och så tävlar vi lite. Och nu har jag kört det i över 100 dagar i sträck. Så att jag vill ju fortsätta hålla igång det liksom. Man märker att det man lärde sig i skolan kom tillbaka väldigt fort när man satte igång med det här. Sen har jag skrivit boka en skincheck. Och det kan ju vara en bra reminder till
till er alla. Alltså att kolla upp huden och födelsemärken och göra en sån helkroppscheck. Helt enkelt, det ska jag ta tag i. Sen vill jag ha någonting mer fysiskt med Alexej. Vi hade ju en archive sale förra året. Och jag tyckte att det var så kul och häftigt. Och jag vill göra något likt det även i år. Men det sitter vi redan med, så att det känns som att det kommer... Ja, men det var väl lite av det jag hade. Vad är dina tankar kring krippa-grejen? Vet ni, jag har inte hängt med, alltså... För 5 öre i den här cirkusen vill jag inte säga. Men det har väl blivit lite av en sån. Jag tycker bara att, alltså, it rubs me the wrong way. Att allt det här sker offentligt när det är barn inblandade. Jag tycker att det känns sjukt mörkt att det här är vår samtid. Och att, alltså att man liksom viker ut sin familj på det här sättet. Och typ tjänar pengar på det. Jag tycker inte att det känns bra. Så att jag har inte... deltagit i den grejen. Planer för Alexa 2024. Jag blir så glad när såna här frågor ställs. Nej, men jag blir så glad att ni är nyfikna. Det är liksom det bästa tecknet ever för mig och mitt bolag. Det händer massor. Det var bland annat det jag satt i telefonmöte om i bilen. Det var lite sommarplaner specifikt. Lite aktiveringar och sådär som vi håller på och jobbar fram. Men för att prata lite närmare tiden så har vi ju ett släpp redan nu på måndag den 29. Det är en black and white kollektion som vi kallar det. Så det är bland annat den här polotröjan. Jag är så kär i den här. Den har liksom roa kanter. Ni kanske ser bättre här på ärmen. Och sen så är den i det här ribbade, superlyxiga, rejäla materialet. Och så den här polon då. Nu, jag brukar vika in min. Den är ju lång liksom, så man kan ju justera den här bäst man vill. Jag gillar liksom att vika in den, för på så sätt så täcker man också det som blir lite sminkigt. Och sen så släpper vi också en... svart. Det var den jag hade på mig i min förra vlogg som ni frågade om. Med tumhål. Alltså det är bland det mjukaste. Den är helt otrolig. Alltså allt i det här släppet är alltså riktigt grymma så här basplagg. Vi har också ett par tights. Med matchande, lite kroppade. Tajta topp. Och sen är det också en hoodie. Vänta, den här måste jag nästan visa. Det är alltså en något kroppad. Men inte liksom överdrivet någonstans. Hoodie med så långa, vida... ärmar. Alltså den här är så snygg och så skön. Och sen det jag gillar också är att banden här är breda. Ser ni? Den är så skön också. Och i bak. Hur snyggt? Alltså den är så bra. Mwah! Så bra är den. Alltså... Så den här är också i släppet på måndag. Och sen är det också alltså världens snyggaste ribbade maxiklänning. Också med polo, långa ärmar, en liten slit så att den är liksom figurfrämjande. Men den är superbekväm och lätt att röra sig i. Det var viktigt för mig. Men ja, sen så blir det ju Valentine's Day i februari. Och då släpper vi en rosa hoodie bland annat. Den är helt otrolig. Och sen så... sitter vi också och funderar på en liten aktivering som vi vill göra på Alla Hjärtans dag. Så håll utkik. Jag hade gärna träffat er då. Okej, lite flummig mukbang typ, men lite härlig också. Tusen tack för att ni har tittat. Kram, ta hand om er.